Vi ska också göra bara en kort inblick. Det såg helt annorlunda ut. Jag var med och skrev ett remissvar till och ett yttrande till Lagrådet när den här var uppe första gången. Det var 2005-2006. Då var det en liten annan skrivning i skollagen. Då gällde det icke-konfessionell undervisning. Man gjorde inte precis den här distinktionen. Barnombudsmannen var då väldigt kritisk och sa att det är mycket tveksamt om den föreslagna lagen överensstämmer med Europakonventionen. Skollagskommittén sa ganska klart och tydligt att ett krav på att undervisningen ska vara icke-konfessionell torde inte vara förenligt med Europakonventionen. Detta är alltså en väldigt stark diskrepans jämfört med remissomgången i den nya skollagen. Det som var väldigt intressant var att Lagrådet påpekade vikten av att definiera begreppet konfessionell i lagen. Man sa att det är av så avgörande betydelse för förståelsen av lagtexten att det bör definieras i lagen. Det här bryr man sig alltså inte riktigt om, utan man kör över Lagrådet här och man säger att det är väl etablerade begrepp, det har sedan länge funnits i den tidigare skollagen och det kommer nog inte skapa några större problem. Har det skapat problem? Ja, det tror jag alla kommer överens om. Att det har skapat ganska stora problem. Särskilt när det gäller konfessionella skolor. För hur ska man kunna avgöra vad som är konfessionell undervisning och utbildning? Bara där stöter vi på problem. Och så Reinhold Farbäck var inne på, så finns det alltså den här distinktionen mellan undervisning och utbildning finns i tilläggsprotokollet, men skillnaden är att både undervisningen och utbildningen ska härröra sig till precis de rättigheterna som man precis har räknat upp. Som är alltså så att säga de grundläggande metanormerna som gäller för hela konventionen, som gäller för hela den texten. Och vi har gått igenom vad tilläggsprotokollet säger. Och det är alltså då både när det gäller utbildning och undervisning så ska staten respektera föräldrarättigheterna. Och detta är det grundläggande. Det är ju uttolkningen av den här artikeln som så att säga blir den juridiska prövningen när det här ställs på sin spets i en juridisk process. Det fall som har varit uppe när det gäller en kristen privatskola, det var ju mot kommissionen. Och det var ju ett väldigt, väldigt tidigt fall. Det har inte varit uppe något fall efter så att säga kommissionen när det blev den överordnade domstolen. Men det kan ändå vara bra att ta härledning därifrån. Det man sa i det första fallet, kristna skolor mot Sverige, det var ju att det staten kan upprätta, det är så att säga miniminormer för dessa typer av skolor, med lärarnas behörighet, med antal elever och så vidare. Det man har gjort i senare fall, det är att man så att säga har lagt upp normer som är väldigt, väldigt detaljerade, som inte ger det utrymme för de kristna konfessionella friskolorna eller andra konfessionella skolor. Och sen har vi ju de viktiga målen mot Danmark, vi har mot Norge, och det redogjordes väldigt bra för här. Det gäller alltså då möjligheten att frånta elever i statliga skolor från obligatorisk kristendomsundervisning. Och det systemet gjordes sen om. Och det man har sagt till exempel i det danska fallet, det är ju någonting som är ganska viktigt i detta. Det är ett långt citat här. Men man säger i korthet att det är svårt att särskilja så kallad värdeneutral undervisning. Det säger man även i krucifixfallet, att värdeneutral eller värdeladdade begrepp som härrör sig till ideologisk förankring, det finns i princip i varje ämne i skolan. Och så här: in fact it seems very difficult for many subjects taught at school not to have, to a greater or lesser extent, some philosophical complexion or implications. The same is true of religious affinities if one remembers the existence of religions forming a very broad dogmatic and moral entity, which has or may have
answers to every question of a philosophical, cosmological or moral nature. Och det här är ett uttalande som sen går igen i ytterligare fall. Och man säger detta även i fallet mot Norge som var uppe här. Det välkända Folgerö-fallet. Och där går man också in och säger att, vilket man också hänför sig till sen i det italienska krucifixfallet, att enligt tilläggsprotokollet så får man så att säga särställning åt en religion som har en speciell ställning i det landets kultur, tradition och historia. Och i Norge så var det då kristendomen som det var fråga om, men det är religionsneutralt, precis som Reinhold Fahlbeck var inne på. Och några slutsatser här från Lautsi-fallet, som ju är det tydligaste och klaraste fallet just när det gäller uttolkningen av det juridiska ramverket för detta. Europadomstolen slog fast vikten av att respektera medlemsstaternas kultur och traditioner och undersöker att sekularism är också en filosofisk övertygelse, det vill säga en tro, och så sådan är inte sekularism neutral. Och så sa man också precis detta igen, att man får ge den här särställningen. Man sa också att staten har ett ansvar att möjliggöra religionsutövning opartiskt och neutralt. Inget hindrar att landets majoritetsreligion får störst utrymme i undervisningen eller att dess symboler ger större synlighet jämfört med andra. Offentliga skolor får inte använda tvång, indoktrinering, proselytism, ej heller till förmån för icke-religiösa åskådningar. Och de principerna då som man kan härleda ur detta, det är att kommunala skolavslutningar i kyrkan är helt förenligt med konventionen så länge indoktrinering inte försiggår på ett negativt sätt, precis som Reinhold Fahlbeck precis klargjorde så bra för oss. Icke-konfessionell i detta sammanhang innebär att staten inte får agera för en viss konfession eller övertygelse på ett sätt som kränker föräldrarna eller barns rättigheter. Och domen gäller offentliga skolor. Att det finns konfessionella inslag i konfessionella friskolor är ur konventionens synpunkt självklart. Om vi tittar på Jordebo-fallet som var från konventionen, så är det tidigaste fallet. Och rätten till utbildning och undervisning enligt med föräldrarnas religiösa och filosofiska övertygelse är precis det tilläggsprotokollets artikel 2 är till för att skydda. Och man kan också bara ställa sig frågan, varför har vi en konfessionell skrivning i läroplanen i Lgr 11? Stämmer detta överens med skollagen verkligen? Att värdegrunden som anges ska vara i överensstämmelse med den etik som förvaltas av kristen tradition, står det bland annat. Stämmer detta verkligen överens med skollagen? Det är en ganska intressant skrivning. Och vilket är en bra skrivning med tanke på vad Fahlbeck och Kiska redan har redogjort för. Men om vi nu ska, som lagrådet var inne på, definiera ordet konfessionell, så är det här viktigt att fråga sig, vad är detta konfessionella? Ja, talar vi om gemensamma etiska grundvalar? Talar vi om människovärde, ursprung? Talar vi om mål och mening med livet, relationer, förlåtelse, konfliktlösning? Jag nämnde att det var ett fall där vi hade uppe hänvisning till gyllene regeln som först förbjöds. Detta är alltså då grundsatser som härrör sig ur ideologiska övertygelser, filosofiska övertygelser, precis. Alltså konfessionella inslag. Och allt detta är då konfessionella inslag. Likabehandlingsplanen var vi inne på, människosyn var vi inne på. Och relevanta frågeställningar är då om det ingår i tillsynsmyndighetens roll att skilja mellan värdeneutral kunskap och en i religionen förankrad etisk vägledning. Innehåller styrdokumenter för den svenska skolan konfessionella grundsatser. Det har vi redan varit inne på. Man nämner humanistisk och kristen tradition. Det är ju helt klart konfessionell grundsatser. Enligt läroplanen så slås det här alltså fast. Läroplanen slår fast att det etiska perspektivet är av betydelse för många av de frågor som tas upp i skolan. Och hur förmedlas det etiska perspektivet?
ofta förmedlas det etiska perspektivet genom ett konfessionellt inslag. Saken är den att de som skrev skollagen, de har läst på Europakonventionen och de har läst rättspraxis under Europakonventionen. Så det är i den meningen mycket sakkunnigt, men de har gått fel, som det visar sig. Så här står det i propositionen till skollagen beträffande undervisning. Med hänvisning till Europakonventionens tilläggsprotokoll nummer 1, artikel 2, som är den som är det avgörande här. Jag kan till och med helt enkelt läsa den. Där heter det i artikel 2, right to education. No person shall be denied the right to education. Det är första meningen som anses vara styrande för andra meningen. Och i andra meningen står det så här: in the exercise of any functions which it assumes in relation to education and to teaching, the state shall respect the right of parents to ensure such education and teaching in conformity with their own religious and philosophical convictions. Då säger man så här i förarbetena till skollagen beträffande fristående skolor. Av artikel 2 följer i princip en rätt att inrätta privata skolor, vilket är korrekt. Men staten kan ställa krav på undervisningens standard och innehåll och på lärarnas kompetens, vilket är korrekt. Sen kommer det som blir fel. Syftet med kravet på att undervisning som anordnas av enskilda inom skolväsendet ska vara icke-konfessionell är att säkerställa en sådan objektiv, kritisk och pluralistisk undervisning som artikel 2 i första tilläggsprotokollet garanterar. Enligt regeringens bedömning är den föreslagna bestämmelsen förenlig med Sveriges åtagande enligt Europakonventionen. Där gick det fel. Vad var det som gick fel här? Ja, det står alltså det ska vara en icke-konfessionell undervisning för att säkerställa en sådan objektiv, kritisk och pluralistisk undervisning som artikel 2 garanterar. Och det är alldeles korrekt. Artikel 2 garanterar en sådan undervisning i statliga skolor, men inte i privata skolor. Frågan är alltså, är konfessionell undervisning icke-objektiv, icke-kritisk, icke-pluralistisk? Domstolen har aldrig riktigt sagt det, men man får utgå ifrån att domstolen har menat att konfessionell undervisning inte uppfyller de 3 kriterierna att vara objektiv, kritisk och pluralistisk. Det är ett krav dock som uppställs för statliga skolor. Och därför när skollagen säger i 1.6 utbildningen vid en skolenhet med offentlig huvudman ska vara icke-konfessionell, så är det fullständigt korrekt och helt i överensstämmelse med Europakonventionen. Men när den säger i 1.7 att undervisningen vid fristående skolor ska vara icke-konfessionell, så blev det fel. Därför Europadomstolen har som sagt var konstaterat att i statliga skolor så ska undervisningen ha de här 3 kriterierna. Är föräldrarna inte nöjda med det, så har föräldrarna möjligheten att välja friskola eller att undervisa barnen själva eller att ha undervisning i hemmet. Accepterar Europadomstolen detta, att föräldrarna ska kunna tuta i sina barn vad som helst om de tar dem ur den statliga skolan? Har föräldrarna fullständig frihet? Annorlunda uttryckt, får konfessionell undervisning förekomma utanför den statliga skolan? Får proselytism förekomma utanför den statliga skolan? Får indoktrinering förekomma utanför den statliga skolan? Annan indoktrinering än den som står i skollagen nämligen. Får detta förekomma? Svaret är det som vi just läste, att föräldrarna har en rätt att guide their children on a path in line with their own religious and philosophical convictions. Och då blir svaret egentligen ja, det får förekomma konfessionell undervisning, ja, det får förekomma proselytism, ja, det får förekomma indoktrinering. Eller hur? Men är det så? Det här är ju då liksom the path into hell.
Är detta tillåtet? Svaret är nekande, därför att Europadomstolen har samtidigt ställt upp metavärden som måste förekomma i alla skolor. Och som är ungefär det som i den svenska skollagen står i den goda indoktrineringen i paragraferna 4 och 5 som jag startade med att läsa. Domstolen har sagt i ett mål att lärare måste bygga sin undervisning på gender equality, på tolerance, respect for others, and above all, equality and non-discrimination, that all teachers in a democratic society must convey to their pupils. Detta är the general spirit of the convention itself, an instrument designed to maintain and promote the ideas and values of a democratic society. Så där är metanormerna i Europakonventionen. Och de metanormerna begränsar föräldrarnas frihet. Nu är det på följande vis att Europadomstolen har haft ett stort antal mål som gäller state schools som berör en private school. Det finns inte ett enda avgörande där domstolen specifikt har uttalat sig om private schools. Domstolen har aldrig fått ett sådant mål, vilket ju egentligen är mycket egendomligt. Men det är ett faktum. Och det innebär att man kan inte veta hur Europadomstolen kommer att lägga ut texten beträffande curriculum in a private school. Man har å ena sidan den ena extremen, att föräldrar har rätt att utbilda få sina barn uppfostrade, to guide their children on a path in line with their own religious and philosophical convictions, å ena sidan. Å andra sidan metanormen att Europakonventionen bygger på the ideals and values of a democratic society. Och bland dem finns då tolerance, respect for others, and above all, equality and non-discrimination. Det är ju utomordentligt indoktrinerande uttryck. Equality, gender equality, det är, som domstolen här uppställer som en sådan metanorm. Men låt mig läsa en gång till för att slå in själva tesen. När det står i propositionen till skollagen, återigen, de som har skrivit skollagen har läst Europakonventionen, de har läst praxis, de är kunniga. Men antingen har de missförstått eller oavsiktligt eller avsiktligt. Det vet inte jag. Men när det står så här i propositionen och tidigare i utredningsbetänkandet att citat, syftet med kravet på att undervisning som anordnas av enskilda inom skolväsendet ska vara icke-konfessionell är att säkerställa en sådan objektiv och kritisk och pluralistisk undervisning som artikel 2 i första tilläggsprotokollet garanterar, så är det fel. För domstolen har aldrig sagt att i privata skolor undervisningen ska vara objektiv, kritisk och pluralistisk. Det har aldrig uttalats över Europadomstolen, utan Europadomstolen har alltid sagt att om föräldrarna inte är nöjda med den objektiva, kritiska och pluralistiska undervisning som förekommer i den statliga skolan, så får de ordna sin undervisning av barnen i privat regi. Och det är en kolossal skillnad. Please forgive this first 3 or 4 minutes where I quote some of this slide. It is a little tedious, but I think it's important for you to be reminded exactly what this country is signed on to, its international obligations. Those are the non-negotiables of what this legislature has to follow when it comes to making laws on education. And I'll start with Article 13 of the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights, which holds, and I quote, "The state parties to the President Covenant undertake to have respect for the liberty of parents and, when applicable, legal guardians to choose their children's schools,
other than those established by public authorities, which conform to such minimum educational standards as may be laid down or approved by the state, and to ensure, this is very important, and to ensure the religious and moral education of their children in conformity with their own convictions. So Article 13 is saying that the state must respect the right of parents as the primary caregivers to have their children in any type of educational facility so long as it meets the minimum standards, which also respects the religious and philosophical convictions of their of the parents and the children, meaning confessional schools. Basically, once you're obligated to a treaty, again, you don't really have the right to pick and choose what you want to implement and what you don't want to implement. You have, of course, the option to renounce the treaties altogether, which is a legal option that this Parliament could choose. But once you're bound to it, you're bound to follow it, especially in a country that respects rule of law like Sweden. And I just want to juxtapose what I just read, those treaty obligations, with the text of the new School Act. Article 6 talks about the teaching at a public or independent school must be non-denominational or non-confessional. So you're eliminating the religious or the moral element that all of these treaty obligations mention. Article 7 says the teaching at independent, including confessional schools, must be non-denominational or non-confessional. The education in general at independent schools may have some confessional elements. Participation in the confessional elements must be voluntary. So again, this is, frankly, the disjunction between Sweden's educational obligations under its treaty law, those 5 treaties I mentioned, which it freely entered into, I have to say. They weren't obliged to enter into it, but they freely entered into it, are now bound by it. And the text of the new school law, that disjunction is quite shocking. The European Court of Human Rights has defined the hallmarks of democracy as tolerance, broad-mindedness, and pluralism. Now, all 3 of those words, especially the last one, pluralism, dictate that a healthy confessional school system is necessary to allow for a plurality of voices within society. The state cannot censor Christianity from education. The European Court has been clear on this. First, the Grand Chamber of the European Court of Human Rights in the Folgero case held that democracy does not simply mean that the views of the majority must always prevail. A balance must be achieved which ensures the fair and proper treatment of minorities and avoids the abuse of the dominant position. That same court in Folgero held that it is the natural duty of parents towards their children, parents being primarily responsible for the education and teaching of their children, that the state must respect, therefore, the rights of the parents to raise their children according to their religious and philosophical convictions. Let us not forget that freedom of thought, conscience, religion is a cornerstone of a democratic society, a right protected under every single international treaty that has ever been drafted, practically. The Court of Justice of the European Union very recently reiterated this point in Y&Z v. Germany, saying that religious freedom means much more than just the protection of our interior thoughts, our ability to worship with other Christians. Because if it means just that, it's dead letter. If we can't put it into practice in a forum exterior, into real life practice, into education, into bringing our faith into work, then freedom of religion is dead letter. It's not respected, and it's being violated. Creating a national curriculum whereby confessional schools are really bound in a way that they can't teach what they're meant to teach, or have mandatory prayer or mandatory chapel. You have to remember, parents are sending their children to confessional schools for a reason. If you take the confessional element out of the school and make it voluntary, those are no longer confessional schools. And you have greatly violated your obligations under all of those conventions, and really under this Constitution of Sweden. In such troubling times, I have to ask myself, why would we choose to limit the positive role of religion in society? Why would we effectively ban children from learning about universal morals, from learning about things like faith, hope, and love, about charity, about love and respect for your fellow neighbors, by limiting the rights of Christian schools and other confessional schools? I'm told that when Sweden decided to ban
mandatory prayer in public schools, that over 1 million people signed a petition, which for a country with as small of a population as Sweden is a remarkable fact in itself. Here we are only a few generations later, and we're effectively banning Christian education altogether, including confessional schools. You know, it's a shocking fact. And just to close my statements, I want to mention that I was in Stockholm, I think it was last year or 2 years ago, and I had the real pleasure of visiting the History Museum, I believe it was, and seeing an exhibition of the history of Sweden, starting from its foundation up until today. And what really inspired me was the Christian heritage of this country, the rich and deep Christian heritage, and what this country has done for the rest of Europe and the rest of the world as part of that Christian heritage. And it makes me wonder, and I would like you all to reflect on it as well, why through laws like these would you seek to erase that wonderful history, the very history that made this country great?